Jonna the rapper glider in på takten. Jag plockar mina blommor ifrån andra rabatter. Hur känns det att bli bätad av mig? För det första så är jag en tjej. För det andra så är jag bara 8 bast, men jag leker Harry Potter och flyger på min klass. Vi kan köra en match och vinnaren blev bjuden på GB-glass. Din mamma är kass, jag sitter på dass och du ligger under. Du kan inte andas på flera sekunder. Varför snackar du så mycket? Håll dig till din lego, du tror du är bäst, men jobba på ditt ego. Hon har 250 stycken kommentarer. Ni kan säga vad ni vill, men ni vet att jag tar er. Vi struntar i det, men vi tar det sen. För jag ska på semester och se på Big Ben. Du kan inte bli min vän för du är inte snäll. Och du ser på Bolibompa varenda kväll. Jag är trött på dig gnäll, kan du bara vara tyst? Vad har jag gjort dig? Kan du inte vara schysst? Ta med dig syrran och försöka tråka, men ni hittar ingen som är bättre än lilla Jonas. Så lägg ner din mick, ta med dig syrran och gå. Speciellt lille man, du är knäckt av 8 år. Ta med dig syrran och försöka tråka, men ni hittar ingen som är bättre än lilla Jonas. Så lägg ner din mick, ta med dig syrran och gå. Speciellt lille man, du är knäckt av 8 år. Hörde lite skit, ville någon battla Jonna? Hörru du lille man, det är bara att komma, men vill du inte längre? Nej, jag tänkte väl det, för nu när Jonna greppar micken så är det nog för sent. För de flesta som trodde de var bra, för det mesta så vet du och jag att Jonna är den som är stjärnan idag. Men det här är bara en av alla låtar hur Jonna blivit duktig. Det är en gåta, som en gåva från ovan. Ja, hon kallas Gud. När Tobbe rör vid micken kommer inte ett ljud. Som ett meningslöst djur som knappt förstår någonting. Du har inte en chans att se dig omkring. Vi står i en ring. Är du beredd? Med alla dessa blickar skulle jag mer vara rädd. Ja. Ta med dig syrran och försöka tråka, men ni hittar ingen som är bättre än lilla Jonas. Så lägg ner din mick, ta med dig syrran och gå. Speciellt lille man, du är knäckt av 8 år. Ta med dig syrran och försöka tråka, men ni hittar ingen som är bättre än lilla Jonas. Så lägg ner din mick, ta med dig syrran och gå. Speciellt lille man, du är knäckt av 8 år. Piku och Jonna, Juice.